alla barn! Det är jag, den röda pandan Puckins. Kolla vilken stor säck med julklappar som jag har fått av tomten. Vad säger ni? Ska vi öppna och kolla vad som finns inuti? Hej Puckins och alla barn. Ja, det tycker jag att vi gör. Här har vi en säck. Och där är ditt ansikte, Puckins. Så fint! Ja, så busigt. Men då öppnar vi. Wow, här är ett blått paket. Ska vi öppna det? Ja! Kolla här. Vilken rolig rosa nalle. Vad är det där för något? Det är en sån där nalle man kan klämma på. Så tokigt. Ja, jättetokigt. Nu tar vi bort den här och öppnar nästa paket. Då ska vi se. Oj då! Det är så mycket paket i säcken. Här har vi ett lila paket. Ska vi öppna det, Puckins? Ja, det gör vi. Oj, kolla här! En munk. Som man kan trycka på. Så smaskig den ser ut. Ja, den ser verkligen smaskig ut. Men det är en plastmunk, så den går ju inte att äta. Fast man kan dela på den om man vill. Ska vi öppna nästa julklapp? Ja, såklart. Då ska vi se. Ett rosa paket. Är du redo att öppna? Ja, jag är alltid redo. Vad är det här för något? En ananas. Den har som små vattenkulor i sig. Vad roligt! Visst var den fin? Den var superfin och väldigt rolig att klämma på också. Då öppnar vi nästa julklapp. Vad hittar vi här i nu då? Ett blått paket. Vad säger du, Puckins? Ska vi öppna det blå paketet? Ja, jag är supernyfiken på vad som finns där inne. Då öppnar vi. Wow, vad är det här? En jättestor rosa jordgubbe. Den kan man också klämma på. Vad roligt! Så mycket busiga julklappar det är. Det ser nästan ut som såna där sugproppar som finns på bläckfiskarnas armar när man trycker så här. Ja, det har du rätt i. Då tar vi bort den här och kollar nästa. Då ska vi se vad vi hittar här i säcken. Ett gult paket. Vad spännande. Undrar vad som finns där inne. Jag tycker att vi öppnar. Ja, vi öppnar och kollar. Vad är det här för något? Man kan snurra på den. Kolla, Puckins. Wow! Man kan snurra lite hur man vill. Vilken rolig leksak. Sen har den sugproppar också. Oj, vad hårt den satt. Så man kan sätta fast den eller snurra på den. Kul va, Puckins? Ja, det var en jätterolig julklapp tycker jag. Då tar vi bort den här och öppnar nästa. Då ska vi se vad vi hittar i säcken. Ett rött paket. Vilket fint paket. Ska vi öppna det? Ja, jag är så nyfiken. Oj, en avokado, Puckins. Vad tokigt. Ja, jättetokigt. Den ser nästan ut som en riktig avokado, fast den här går att klämma på. Och det kan man inte göra på en riktig. Den ser väldigt god ut, tycker jag. Eller hur? Men den här kan man ju inte äta. Det är bara en leksak. Ska vi ta bort den här avokadon och öppna nästa paket?
Ja, det tycker jag. Då ska vi se vad vi hittar nu då. Ett orange paket. Vilken fin färg. När man skakar det så låter det som att det är någonting inuti. Hör du, Puckins? Ja, vad spännande. Jag vill kolla vad det är för något. Då tycker jag att vi öppnar det. Oj, vad är det här för något? Tokiga gosedjur med fjädrar på. Då kan man kittlas. Det kittlas. Så busiga leksaker. Jätteroliga gosedjur. Ja, nu vill jag öppna nästa julklapp. Okej, då tar vi bort de här tokiga gosedjuren. Då ska vi se. Ett grönt paket. Ska vi öppna det? Ja, det gör vi. Oj, kolla, en röd jordgubbe. Och den är också så där rolig att klämma på. Oj, vad den ser god ut. Som en riktig jordgubbe, fast jättestor. Ja, det ser ut som en riktig jordgubbe. Då tar vi bort den och öppnar nästa julklapp. Nu har vi bara ett paket kvar här i. Här har vi ett turkost paket. Ska vi öppna det? Såklart, jag är så nyfiken. Oj, kolla vilken tokig leksak det här var. En sån man kan trycka på. Vilken rolig leksak. Jättetokig. Nu har vi öppnat alla julklappar som finns i säcken. Vet ni vad jag är sugen på? Julgodis. Och jag tror att den här säcken är magisk. Kom så kollar vi. Nu är ju säcken helt tom. Men jag vet att tomtens säck är magisk. Så om ni hjälper mig att räkna till 3, så tror jag att den kommer fyllas med godis. Är ni redo? Då kör vi. 1, 2, 3. Oj, kolla, nu är säcken full. Vad spännande, Puckins. Vi öppnar och kollar. Wow, så mycket godis. Det här ska jag käka upp med mina kompisar. För om jag skulle äta upp allt själv hade jag fått ont i magen. Nu ska jag ta med mig allt godis och hälsa på mina vänner. Så får vi leka tillsammans en annan dag. Hej då!